Det är verkligen jätteprivat det här bara. Superenkelt. Steker lite burgare i ett gammalt kök. Nytt boende. Vi ska förhoppningsvis någon gång renovera här. Men man får också känna in med det man har. Det är ganska mysigt att det är lite gammalt, tycker jag. Jag behöver inte så mycket mer förrän utom burgaren, ett par bongos, nappflaska och min andra son, Eide. Så välkommen hem till mig. Det här är jag. Vad säger du? Har du någonting speciellt att säga? Så lyssnar jag på lite radio. Ha, ha, ha.